Nu är det många som har sett hela serien om Kavajan och hennes samlade förmögenhet. Många har inte varit med om att lösa teckenspråksmeningarna i historien. Några hann inte skaffa sig kortspelet förrän halva serien hade gått. Men det gör ingenting, för nu börjar vi om från början. Det blir inte samma tävlingsmeningar förstås. Det blir en ny i varje avsnitt. Så ingen som var med och tävlade förut kan vinna en gång till. Nu ska du få se vilka tecken som är viktiga att kunna på lördag. Nu börjar Gunnel Lindes teckenspråkshålligång nummer 7. Upp med händerna! Är någon som kan handalfabetet här? A, B, C, D. Titta bara, vi klarar det. Upp med händerna! E, F, G, H. Det är inget att grubbla på. Upp med händerna! I, J, K, L. När man säger på en enda. M, N, O, T. Pröva själv får du se. Upp med händerna. Q, R, S, T. Se på 17 vi hinner med. Upp med händerna. U, V, X, Y. Snart kan vi vila oss till. Fröken, nästa gång man roliga timmar kan du också spela upp med händerna. Men det är inte jag som bestämmer. Du får faktiskt fråga Johan om, för han har ju övertagit mitt jobb nu. Johan, klart att vi kan göra om dövas teckenspråk till följetag på roliga timmar. Hallå där! Är det någon som kan visa hur man gör när man gör fel? Det är väl ingen konst att göra fel, det kan väl varenda människa. Jag menar ju tecknet som betyder fel. Fel. Alldeles riktigt, fel. Nu ska ni göra rätt. Tecknet som betyder rätt. Rätt. Nu får någon annan vara lärare. Hallå. Roligt. Där, ja. Nu ska vi se om du kan något. Kan någon visa hur roligt ser ut? Thomas? Roligt. Ja, det var rätt. Är det nu någon som kan visa tråkigt där? Tråkigt. Roligt. Tråkigt. Bra, Olle. Det är jättefint när man ser ut som det ord man säger. Då är det mycket lättare att förstå. Skickade ni iväg teckenmeningen i söndag som ni hade tänkt allihopa? Ja. Det gjorde jag med. Får vi se om någon av oss som har blivit teckentydare i tv idag. Annika, kan du knäppa på tvn så får vi se om de har hunnit fram till fredagspresenten? Mm. Håll mig, han får åka med när de hämtar mig långdistansfixhitning. Nej, menar du väl? Nej. Vilken tur du ser!
Hej. Vad heter du? Jag heter Jeppe Ljung. Och var bor du? Där bor jag och Åkervägen 24B i Tyresö. Hur gammal är du? Jag är 13 år. 13 år. Och vad betydde meningen? Vi ska köpa glass. Kom med. Just det. Och nu får du ta ditt paket där. Håll i det ordentligt. Hej då. Tack. Så här ser teckenordboken ut som är full med 1200 teckenord. Det är Sveriges Dövas Riksförbund som ger ut den och den ska vi ge till 10 stycken till som kunde lösa den här teckenmeningen. Vi ger den till Ann-Katrin Torstensson, Norra Kanalvägen 8 i Odensbacken. Till Anna Neslund, Hamngatan 50 Nynäshamn. Till Sara Jönsson, brevlåda 943 i Vittsjö. Till Erik Nordin, Husarvägen 10 i Vallentuna. Till Jonas Noreus, Vårbyvägen 26 Domsjö. Per Breitenstein, Lindvägen 5 i Brottby. Till Monica Levander, Lillhagsgatan 10 i Hemse. Till Gitt Gustafsson, Björkgatan 1 i Lönsboda. Håkan Svensson, Bergstigen 3 i Bottnaryd. Och till Kerstin Davidsson, Ringvägen 22 i Gnosjö. Hej till nästa gång. Rätt! Fel! Alldeles fel! Vad var det som var fel då? Att ingen av oss blev teckentydare. Jag vet. Ni ska få en fredagspresent av mig istället. Jag köper några kortspel till av Upp med händerna. Så kan vi ta med oss dem upp till fjällen på sportlovet och spela med allihop. Ja! Det är mycket bättre. Nu tycker jag att vi tar och spelar kort själva. Och nu har vi hållit på så mycket med första graden och med andra graden. Ska vi ta och spela tredje graden och se hur det går? Ja! Mm. Vad menar du med tredje graden? Jo, först spelar vi snappa upp spelet och sen spelar vi visa fortspelet tills vi kunde den röda kortleken och sen börjar vi med den blåa. Men jag fattar ändå inte med tredje graden. Och nu ska vi ta och spela veta alla spelet och bara med den röda leken till att börja med. Usch, vad svårt. Snack, vi kan ju dem redan. Först blandar jag korten och delar ut alla så här. Och då ska ni titta efter hur många kort ni har fått som tillhör samma familj. Och är det något ord som fattas i en familj, då kan ni begära det kortet utav någon som ni tror har det. Och visar ni då rätt tecken och begär utav rätt person, då får ni det kortet. Så. Jag har redan en familj. Lyckos, jag har bara pyttipanna. Jag lägger upp mina familjer på bordet. Det gör jag med. Jag har 3 stycken som har samma mönster på baksidan. Det måste vara en familj, visst? Ja. Den och den är samma familj. Den lägger jag åt sidan. Och den också. Då lägger jag dem åt sidan. Ja, nu börjar det ordna till sig. Men Rickard, nu kan du få börja och säga vilka kort du vill ha. Jag ser nu, jag har 2 av samma röster. Har du någon likadan, Thomas? Och en har du. Bara en, men du vet inte vilken. Jag får man av dig. Så här ser ut, och ser någon som har skärmössa. Då måste du begära pojke också, för det är på samma kort. Ja, pojke är väl så här också, fast det bara visar hur liten han är. Nej, för det har jag inte. Äsch, vad dumt! Men då kanske jag kan få pappa av dig, Erika. Man gör så här, man tar av sig kepsen och så sätter man handen vid munnen. Varför det, fröken?
Jag tror att det betyder att pappa kommer hem från jobbet på kvällen och så tar han av sig mössan och så kysser han sin fru på handen. Är det någon som har sagt att det är så? Nej! Min pappa kysser aldrig min mamma på handen. Inte min heller! Och så här då, kan jag få pappa av dig, Rickard? Äsche, håll då! Har du mamma också? Säg att du måste visa det först. Mamma! Man lägger handen på bröstet och så vänder man upp den mot mun. Kysser hon sig själv på handen? Och så här är det i alla fall. Pappa och mamma. Får jag korten nu då? Här har du då. Nu tog du båda mina kort. Nu då Anna, du har 3 kort i familjen. Nu vill jag ha det sista av dig. Jag vill ha kvinna. Då har jag ett bröst så här. Och så vill jag ha flicka på samma kort. Då gör man likadant fast en liten en också. När man måttar med handen så här så betyder det egentligen barn va? Flickebarn och gossebarn. Förstår ni? Ja. Nå, får jag kortet då? Nix, det har du själv. Jag har man en pojke. Får se nu. Skärpning. Jag har en man och pojke. Då ska jag ha kvinna och flicka. Tack. Och mamma. Tack. Och pappa. Tack. Toppen, nu har jag hela familjen. Det var en riktig familj där. Mamma, pappa och barn och allting. Nu måste vi faktiskt tänka på att gå hem nu. Jag vill ha hemma dig. Man gör ett tak så här och så går man in under taket. Ja, det hade jag inte. Här är kortspelet Upp med händerna som man kan köpa i pressbyråkiosker och varuhus och pappersaffärer fortfarande. Det har du väl aldrig sett förut. Kortspelet kostar 9,50 och säljs till förmån för Radiohjälpen åt döva och hörselskadade barn. Med det kan man öva sig på det dövas teckenspråk medan man spelar. Ja, och försök inte prata nu hörni när ni är så hesa, för då blir det faktiskt aldrig bra. Ja. Jag är du hes. Du är dum. Nej, jag är snäll. Du är dum. Nu är det slut på övningskvartingen nummer 7. Har du sett alltihop så har du stora chanser att känna igen orden i teckenmeningen i programmet imorgon. Vill du träna mera så ta fram kortleken Upp med händerna. Träna på just de kortfamiljer som vi spelat med nu. Så har du chansen att vinna fredagspresenten. Hej då!